kärlekslåt. Och det är inte till vad eller vem som helst. Det är till skymningsljus. För jag älskar skymningsljus. Så här kommer Dusklight. Pretty light, finding ways to help. Once again, hours pass as I wait for the day to find closure. I know you'll come again. Every week you make you fall. Every day I know you call. I know you call. Oh, I believe I believe in love. Yes, you. Du har ju hört som Rapunzel och alla ja. Möjliga figurer i olika animerade filmer och ja. Genom de här åren som du har jobbat som röstskådis. Mm. Vad är det som har gjort att du nu liksom bestämt dig för att ta det här steget ut som artist? Nej, men jag kände att jag tagit min tid på mig att mogna i det här. Så att det var ganska naturligt när det var ju en HBO-serie som plockade upp min låta och i samband med den så valde jag att släppa eget material och sen har det bara fortsatt så.
Så att det var liksom startskottet för det. Och då det hade jag en hel låtkatalog som bara låg och puttrade. Det var så? Ja. Så den här Superwoman som du öppnade med här, det var den här HBO-låten. Och sen så hade du massor att liksom bara plocka fram då. Ja, jag är ju... Ja, alltså jag bestämmer ju helt själv när jag släpper musiken, som att jag bara jobbar med mig själv. Så att det har ju blivit några låtar, men nu kommer ett album, så att jag har ju hur mycket som helst som bara, ja, väntar på att få komma ut. Så parallellt under alla de här åren så har du snickrat på låtar, producerat och letat efter ditt uttryck då? Eller? Bakom kulisserna, exakt, och skrivit och producerat i andra akter. Och när jag kommit hem, då har det blivit så här, ja, jag har skrivit av mig lite av det jag tycker om. Det här, ja, min lilla musik... skatt i mitt inre liksom. Så att jag har kommit hem och skrivit och producerat de här låtarna, så jag har lagt dem åt sidan och så har jag mått bra, för det är det handlar om, att må bra i musiken, och där är jag nöjd. Och det sa du förut och det sa du förut att må bra och verkligen hitta den genuina känslan, ja. Det är lite av målet med hela det här artistprojektet. Ja, absolut, det är det viktigaste, annars får det vara verkligen, ja, det är jätteviktigt att få må bra i det. Men om du ska lyfta blicken lite framåt, då, vad är liksom ambitionen så? Men såklart, jag hoppas att min musik ska nå ut till så många som möjligt. Ja, att min musik träffar människor så som andras låtar träffat mig och funnits där i bättre som sämre tider. Musik är ju helande på ett otroligt sätt, så att, jag hoppas ju att min musik kan nå ut till så många som möjligt. Jättekul att ha dig här på musikplatsen i säsongsfinalen. Fortsätt nu konserten för oss i direktsändning här i P4. Dominique!